Hallå? Hallå? Jag tänkte då kommentera ett av mina gameplays här då. Så det första jag gör är ju att gå på snipen givetvis. Folk har en tendens att säga att jag stätar, men vad jag egentligen gör är ju att jag är bäst för teamet. Ja, jag dör direkt i början på grund av lag. Så jag spånar våran radio då. Går ut mot catwalk, droppar ner på deras byggnad för att få lite skott på mig. Lägger lite safety nades. Får syn på en kille. Han blir ju totalt fettig om man säger så. Fortsätter sen upp i väntan. Ser att de springer flaggan där på S2. Och där är ju då snipen, och den har jag ju velat ta hela gamet. Och för att jag ska kunna vinna detta så inser jag ju att då måste jag ju få den. Men det inser inte min teammate och det är ju tråkigt. Men jag fitt ju laset han är. Spånar sedan jetpack. Går mot S2. Och avsluta med den här killen, han blir ju så fett jävla ägd så att han inte kommer kunna gå på en jävla vecka, den jävla killen. Fittungen. Du ser, så fort jag får sniper så får vi en cap det första vi gör. Så jag fick göra lite objective work här med då efter mina teamer klagade lite på mig. Lockade mig lite där. Skjuter mig sen i ryggen, det jävla fitta aset. Ja, som min andra team quittar också givetvis. Och vid detta lag så inser jag ju att det enda vi kan göra är att jag ska få snipen för att vi ska kunna behålla ledningen här och hitta inte den. Stäta han givetvis våran flagga med den jävla fittungen. Fittljudas. Fan. Fittungen. Flag stolen. Flag dropped. Flag stolen. Flag dropped. Ja, det var ju därför att jag inte fick någon hjälp från min teamet heller. Captured. Lost the lead. Och ett skott i ryggen. Ser att de redan har tappat min rocket. Jag är där igen för att jag inte får någon hjälp av min äckliga teammate. Flag stolen. Flag dropped. Flag stolen. Flag dropped. Vad jag gör nu egentligen är bara att jag tänker vänta in snipen, för då kan vi ganska enkelt ta igen de här två capsen som vi ligger under redan. Jag bestämmer för att gå ner och campa lite på den. Då kommer ju deras team tydligvis, och då kan jag lika gärna bäga ifall han ska komma så jävla långt ifrån. Fittunge. Jävla judas, fittkuk. Kan ju lika gärna bäga, men jag får lite spåna i mina teamnades. Spåna i teamnades från min teammate som är sämst för övrigt. Så att snipern inte heller upplever det, har handen och stätar också. Han flytar som ett jävla fittas. En jävla invalid som teamet. Vad fan var det där egentligen? Det där är ju det största lagget ever, för fan. Ja, så de vinner och... Vi hade ju vunnit för jag hade haft lite bättre teamet. Vad kan man göra då?
Han förtjänar bägen till 100% i hela fitta aset.